Den stora inspirationen till humanisterna för mig, det var efter den 11 september. När din kompis president Bush, som du sitter redan med, när han sa att han skulle gå på korståg mot terroristerna. Men då är det ju kristendomen mot alla andra religioner. Att det blev ett religionskrig av det här. Och Karl är helt galen. Alltså, men det, alltså att tala i de termer, den typen av retorik i moderna samhället. Då var det lite grann det som Åke var inne på. Att då tror jag humanisterna, om något behövs här i världen. För att då har man satt saker till och så spelas du tillbaka i medeltiden. Och apropå det där med upplysningen, men ja, nu tycker jag att Martin Luther har förmörkat våra liv. Men om ni såg den värld som Martin Luther levde i och HV hade i Rom, då förstår ni Martin Luther. Jag tycker han var hjälten. Alltså reformationen var oerhört viktig, för det, alltså, det var syndens näste i världen. Och det var en license to print money. Alltså det var ett ämbete som man fick och man blev rik och man hade väldigt roligt på nätterna. Men Sven... Det var långt från upplysningen kanske. Men... Ja, just det. Men jag tänker ditt engagemang i humanisterna och samtidigt arbetar du ju med... Jag följde med dig häromdagen till Tensta gymnasium där du är mentor för ett gäng ungdomar. Jag tycker det är oerhört häftigt faktiskt att se dig in action där med de här gymnasisterna som kommer från alla möjliga delar av världen med olika religiösa föreställningar. Hur tas du emot av dem företrädandes upplysningen? Eller ni kanske inte har pratat om det, jag vet inte. För bort bara lite annan, men jag var lätt nervös när Christer frågade om jag fick följa med, för nu ska han omvända det och bli humanister. Det blir hela mitt arbete helt förgäves. För här är det alltså starka religiösa understämningar som finns ute i förorten som Tensta. Och vad vi håller på att jobba med är att starta en arbetsmedling på Tensta gymnasium. För att med de här gymnasisterna har haft med att göra att de ser sitt liv att från studentexamen sen är arbetslöshet. I helvete heller, utan nu ska vi se till arbetsmedlen tror jag inte bryr sig så mycket om, utan ni ska ta ert öde i egna händer. Nu startar vi det här lite arbetsmäklarna, först sommarjobb i närföretagen och sen så tar ett riktigt jobb när med studenten. Och det här ska vi se till att vi minskar arbetslösheten ute i Tensta. Det är väldigt höga planer, men om vi hamnar halvvägs dit. Och vad är det frågan? Nej, jag vill att du skulle berätta lite om det här. Jag såg ju själv vilket otroligt engagemang det fanns hos de här ungdomarna. Ja. Hur de tar emot dig liksom, som en mentor. Jo, men alla talar om Tensta och jag sitter på Östermalm och liksom hade ingen aning om det här. Det var någonting med rektorsakademin. Att det börjar med att man är mentor åt en rektor, och då vill jag inte komma till en vattenkammarskola utan liksom till någonting där det finns lite grann att ta tag i. Det här är oerhört roligt. Men de är människor de också, och de har kommit hit på konstiga villkor, många av dem. Och när Nalin som är Häckel, när hon ska flytta från Tensta, då flyttar jag dit ut och jag flyttar och träffar henne. Varför ska du flytta från Tensta? Du gör en jättestor uppgift här. Och det var bara den omvandling som har gått och det är lite grann att det har varit en islamism där som ligger under ytan. Och det är det här som är vår och andras skyldighet att se till att den inte kommer fram egentligen. Att det inte finns en grogrund för det. Mm. Alltså från det här korståget mot terrorismen, alltså, när vi har i Bagdad, Irak, det är roten för kristendomen, judendomen och islam. Det är jag gemensam vagga om man pratar om vi. Mm. Liksom då plötsligt så ska vi komma och förbättra världen, men det har vi tittat på väldigt mycket. Mm. Mm. Det är lätt att bli engagerad, kan ta hela timmen i anspråk. Ja, det är bra. Jag kommer nog bjuda in dig till att hålla ett eget seminarium om det här, för det är verkligen spännande. Men det blir en annan gång. Nu vill jag fråga Nyamko lite saker. Min tolkning i alla fall är att du är den minister som kanske mest engagerar dig i de så att säga humanistiska frågorna. De frågor som har med religion och interkulturell samverkan, gemensam värdegrund och så vidare. Innan vi pratar politik så vill jag fråga dig hur har din egen utveckling sett ut när det gäller livsåskådningsfrågor? Du är uppvuxen i Burundi, eller hur? Kom till Sverige som 12-åring. Vilken livsåskådningsmiljö kom du ifrån? Ja, både religiösa men också sekulära på det viset att min fars politiska bana hade sin grund i det som man då kallade för det goda kommunistiska. Mm.
Och kommunismen och religion går inte riktigt ihop. Så att jag är född i en muslimsk tradition. Min mor kommer, ja, min mors föräldrar var väldigt troende. Dricker ingen alkohol, äter inte svinkött, praktiserar, ber 5 gånger om dagen och vad det nu kan vara. Så att det fanns där, samtidigt som då jag hade en politiskt aktiv far som då inte sysslade med detta. Så att jag har ju sett båda de här världarna. Och det gjorde att jag ju som barn inte påverkades åt det ena eller andra hållet, utan väldigt mycket överlätts åt mig att finna min egen väg. Det har också lett till att jag faktiskt idag är liberal och inte socialist. Därför att det är så jag har vuxit upp, att du ska alltid hitta dina egna vägar. Så att, och utifrån den bakgrunden så är det väl också det att när jag talar om de här frågorna så gör jag det med stor respekt för de troende, de praktiserande, de som lever efter Koranen eller Bibeln eller vad den säger. För precis som Eva sa, det goda i mig, andligheten är det goda i mig, så är det också så att många av de här troende och praktiserande gör ju saker som de tror är goda. Men som jag då kan se att det där, det leder inte till något bra. För att det förtrycker om det är kvinnor eller om det är barn och så vidare. Och det är det jag försöker hela tiden ta upp. Att det är inte bra. Jag förstår att du gör det för att du vill göra något gott för din dotter eller vad det kan vara, men det är inte bra. Tror du att din uppväxtmiljö hade varit likadan om det hade varit omvänt? Det vill säga om det hade varit din pappa som var djuptroende muslim och din mamma som var sekulär? Jag vet inte, därför att jag var faktiskt väldigt mycket och är pappas flicka. Så att hade han då varit troende och jag var pappas flicka så hade kanske det sett annorlunda ut. Så att ja, det är svårt att svara på den typen av frågor, men ja. Burundi hade varit republik bara i 3 år, va, när du föddes? Eller? Stämmer det? Ja, det var ju kungadöme. Ja, så vidare. Jag ska erkänna att min källa är Wikipedia, den är inte alltid tillförlitlig, även om det är men då kanske de ser tillbaka till kolonialismen och kung Leopolds vände och så vidare, för att Burundi och andra, de har ju, det stora Kongo har ju liksom varit ett enda geografiskt område som sedan delades upp. Du, i år är det alltså Europarådet för interkulturell dialog, eller hur? Och det är Europarådet som instiftar det, eller? Ja, det är både EU och Europarådet som har det som gemensamt projekt. Varje år tilldelas något slags projekt att åstadkomma, att jobba kring. Förra året var året för lika möjligheter för alla. Och då har alla EU-länder kampanjer, information och så vidare. Och i år är det då inte kulturell dialog. Och vad jag kan se då i många europeiska länder, så framförallt Frankrike och Storbritannien, så blir det väldigt mycket dialog mellan majoritetssamhället, vi säger kristna, och den muslimska minoriteten i de här länderna. Jag har själv i Sverige sagt att jag tycker inte att det intressanta är att kristna kommunicerar med muslimer, utan det intressanta är att diskutera det sekulära kontra det religiösa. Och det, därför så kommer då vårt projekt handla om en förstärkt gemensam värdegrund som jag vill att alla ska delta i, för att just diskutera var går gränsen, hur mycket ska man tolerera och vad ska man tillåta görs i religionens namn om det påverkar andra i sin tur. Du startar ett svenskt projekt kring detta alltså? Precis. Berätta gärna om det. Ja, det finns egentligen 2 ben i detta. Interkulturell dialog i bemärkelse EU-projekt, det leder kulturdepartementet, och där tror jag att det kommer ske massa utbyte mellan Turkiet och Sverige. Men i och med detta också så har vi på Integrations- och jämställdhetsdepartementet sagt att vi behöver en inre dialog där vi måste hitta det som håller oss samman här och nu som mångkulturellt samhälle. Medan Sverige har väl alltid varit mångetniskt samhälle, om man tittar på samer och romer och så vidare, valloner och så vidare. Men mångkulturellt har vi blivit först senare tid. Och då är det viktigt att vi diskuterar vad är det som håller oss samman här och nu. Då finns det ett antal värden, värderingar som jag menar är viktiga. Som inte är enbart svenska, utan de är universella. Och i detta måste vi alla kunna enas kring dessa värden. Vilka är de då? Jo, men de menar att grunden är väl den svenska grundlagen som har sin grund i de mänskliga rättigheterna, lika behandling och jämställdhet. Och jag tror att de flesta skriver under dessa saker. Men i praktiken så lever vi inte upp till det.
Och det är den diskussionen jag vill nu inleda.